Räcker överallt. Claes Eriksson. Ja. Clarence. Vem är jag? Vad gör jag här? Vad gör jag här? Varför är du här? Det har skett ett stort misstag. Just det. Men du är här. Vi och då tänkte vi, då kör vi bara. Ni tänkte ju ha Claes Geijers namn här. Typiskt. Claes, hur mår du? Jag mår bra, tycker jag. Jag har haft en bakfylla för första gången på väldigt länge. I några dagar. Men idag känner jag att nu är jag tillbaka. Vad var det du gjorde? Vi var ju på Kristallen. Just det. Stort grattis till nomineringen. Ja, verkligen. Tusen tack. Det var helt jävla sjukt att inte ni vann. Ni blev krossade, va? Ja. Det är ju, jag tycker inte det är så konstigt ändå. Ja, men vilka var det som vann? Det var de här Sissela Kyles och... Ja, men jag har inte hunnit sett så mycket. Jag tittade faktiskt lite på den igår. När jag låg och vad heter det? Enkelstöten. Just det. Var den det okej? Den är jättesnygg och den verkar bra. Jag har bara sett ett halvt avsnitt, men... Men det är inte i närheten. Vi är inte där. Vi är inte där. Vi filmar ju också med telefonerna när vi spelar in. Du får bli skitbra. Ja, jo, men det går jättebra. Det är riktigt en nominering, men det är inte så mycket längre. Ja, okej. Fan. Ja, men nu är jag mår bra idag. Men hur firade ni Kristallen? Torsken. Ni söp er sorgen söps bort, eller ja. Var det en glädje? Bara glädje. Mm. Ja, för fan. Alltså, vi är bara så jävla glada att vara nominerad. Men det är alltså, asmäktigt. Det är ju coolt. Är det asmäktigt. Ja. Men vi behöver inget mer. That's it. Det är det och... Men vi blev full. Var var ni någonstans? En på cirkus. Okay. En av vårt gäng, hon somnade på toan på cirkus och vaknade när det inte var någon där. Va? Så att alla hade gått hem. 3 dygn senare. En fick gå hem 9 och hon åkte hem till sitt hem och skrev till sin kille, nu är jag hemma, jag ska gå och lägga mig. Då satt han på ett hotellrum och hade bokat hotellrum med bubbel till henne. Han tänkte överraska. Nej. Och det var mitt i galan. Och ja, min andra hälft och han fick vi eskortera hem. Jag. Ända upp i hans lägenhet. Så det var, ja, men det gick hårt till. Det var kul. Men du var ändå ansvarsfull. Ja, jag är ju det, vet du. Jag är fan det. Men tiden. Du har haft en lång period av att du inte har supit till så mycket, va? Nej. Sist jag var bakis, det var påsk. Åh, jäklar. Vad är det här för, varför har du gjort det så för? Ja, men jag inser, jag tycker inte om att vara bakis. Alltså det är så enkelt. Alltså jag tycker det suger balle. Men blir du bakis länge? Ja. Alltså inte rent så fysiskt, det är väl 1-2 dagar, men mentalt. Ja. Min hjärna blir liksom lite mer efterbliven. Du blir blue. Ja. Ja, men jag, vad betyder det? Att du får blues, alltså ångestgrund. Nej, men jag känner ju själv att hur min hjärna börjar, jag börjar lyssna på dumma saker och det är inget bra. Så den där personen som du hade, micken, det är han ni vill ha på podcasten, ja. Inte jag. Klass. Klass. Nu ska du ta dumma beslut. Ja, nej, men då, jag vet inte, sen man växer väl upp kanske, jag har ingen aning. Man är gammal. Det är ju jobbigare och jobbigare varje gång man är bakis. Jag är gammal nu. Men när slog det här till för dig då? När blev du bakfull på riktigt som du är nu? Alltså, sist menar du? Nej, alltså så här, vilken ålder? Nej, jag vet inte, det kommer ju bara krypande. Hur gammal är du? Säg inte alla så här som blir äldre. Jo. Men det är också för att man supandet avtar ju lite. Man är inte lika van. Nej, men det är väl det. Alltså när jag var 22, då var det här varje... några gånger i veckan. Eller för 3 år sedan var det typ 4 gånger i veckan. Men kroppen blir ju svagare och du dör ju långsamt. Ja. Nu är det ju en långsam död bara som kommer vara i 70 år ungefär. Ja, det är för jävligt. Vi inleder... Har ni dödsångest? Eller åldersnoja? Nej, jag blev ung när jag fick barn igen. För jag blev en ung förälder. Ja, då klassas du igen som en ung person inom. Men jag ser risker i fler grejer nu. Alltså vi gick över en bro och då kände jag så här, det här känns inte bra. Så att jag tror att döden är mer närvarande nu. Jag är mer rädd för döden. Ja. Ja, men nu har du inte bara dig själv att tänka på då heller. Nej, och det är inget vidare arv
som jag ger vidare. Mm. Det är inte det. Alltså jag måste jobba hårt nu. Ja, det är framförallt det. Pengarna. Det är det också. Ja. Pengarna. Har du Alice Noja? Nej. Det har jag aldrig haft. Fy fan vad skönt. Ja, det är fantastiskt. Men du började också så sent med humor. Så att, eller så sent. Men du var ju 30, du var ju målare i 12 år väl? Ja. Innan du satte igång. Ja, det var jag. Nej, åldersnår har jag aldrig haft. Men det kanske kommer det också, jag vet inte. Mm. Det var någon som hörde av sig och frågade varför du bara målade halva hens hus. Och det måste ju ha varit då att... Det var då du slog igenom. Det var då du slog igenom. Det var då jag såg upp mig. Ja. Ah. Så kan det vara. Det är ju säkert så det var. Fan vad intressant. Man vill ju veta mer. Men... Jag är inte medveten om att jag har målat någons halva hus sen du åkte. Det vet jag inte. Det skulle vara det roligaste du har gjort någonsin. Ja, då. Det är en början på din humorkarriär. Vad drog? Ja, jag vet faktiskt inte. Du spelade in det var den veckan det och sen drog du bara. Ah, fy fan. Vilken jävla komet. så kan man inte göra då ju. Nej, det är helt jävla omöjligt. Att slå igenom så hårt. Alltså att göra ett klipp där man bara brölar i 6 sekunder. Mm. Och sen Nej. Viralt. Jag tror inte det. Det är som one hit wonders förut. Det är som jävla timing. Man kunde leva på en one hit wonder om man gjorde musik. Ja. Det bara kom in pengar hela tiden av det. Mm. Ja, turnera med en låt. Ja. Men det kan man väl göra idag, eller? Nej. Ja, kan man det verkligen? Nej. Det går i fan. Det är väl som allt inget är långvarigt. Ja, allt humor är bara allt går så jävla fort. Humor kan man inte ha en one hit wonder på. Nej. Alltså det är ju bara, eller så här, det kan ju slå jättestort, men det tröttnar man ju på. Musik är ju, det är ju för evigt på ett annat sätt. Vi kör Wasteland 10 gånger och sen så går vi av när vi giggar. Mm. Fan vad mörk. Ja, folk börjar kasta till. Saker. Man ropar en gång till 3 gånger, känner de vill de ha nya grejer. Ja, men jag så här, sa ni en gång till? Och så alla säger nej! Jag tror hon sa en gång till, Henke. Ja. Och så kör vi. Sånt, Slabbade bias. Ja. Ja, visst. Det är vidrigt. Nej, men jag vet inte, man kan väl vara, alltså humor... Man kan ju vara en one hit wonder där. Det kan jag tänka på ibland. Att Leif och Billy som vi gör då. Mm. Tänk om det är. Så fort jag försöker göra något annat så kommer folk spy på det. Att jag måste göra det nu. Och så kommer jag göra det när jag är 65. Åker jag runt i någon husvagn och gör så här på barnkalas. Och... Men skulle inte det vara... För nu har jag gjort 3 säsonger nu. Spelat in 4:e. Ja. Och du sitter och skriver på 5:e. Ja, jag har inte börjat än. Okay. Jag håller på att planera hur jag ska göra det. Vad har du för skrivprocess? Har du en whiteboard som du... Ja. Ja, du har det? Ja, det har jag. Skriver du... den har ju utvecklats första året. Då skrev jag ju bara någonting. Ja. Och sen har man ju utvärderat eftersom. Men nu senaste säsongen, det var första gången vi använde oss av plottar. Liksom. Mm-hmm. Och skrev plotlines och gjorde så här med A och B och försökte liksom. Mm. Och det är ju, jag försöker. Jag vet inte om det funkar, det får vi se. Men hur kommer det sig att ni börjar med det? Då? När jag har hört talas om det? Nej, jag läser böcker typ. Och så snappar jag upp något. Så här, men det här måste jag göra. Och så det här måste jag göra. Och så sen, kör man på. Är det mest du som sitter ensam i ett rum och skriver? Nej, alltså vi är ju oftast jag och Alfred. Nu sen säsongen hade med Rickard Ulshammar också. Att liksom, just det, från Grotesco. Ja, och sitta och bolla idéer. Men sen skriver vi ju. Men jag skriver ju det mesta då. Ja. Så, och nu den här kommande säsongen så kommer jag skriva allt. Och för Alfred sitter och klipper nu. Mm. Ja. Men kommer du också likt Eddie Murphy börja spela alla roller? Ja. Mm. Det kommer. Stackars Alfred. Sakta fasa ut. Alfred får bara klippa. Ja. Din one man show. Jag bara åker runt och kör, han får sitta och klippa. Spelar den där in? Jag blir bara alltid så jävla nojig. Jo, det gör den. Det är det. Kommer ni klippa det här? Ja, lite grann. Pyttelite. Det är om mest det är någonting du inte vill ska vara med. Mm. Ja, nej, men det får vi se. Vi kommer klippa bort allt jag säger. Bra. Ja. Du kommer inte ens vara med. Nej. Jag och Alfred har lite samma roll. Ja, det är bra. Ja, men det förstår man ju. Ja. Det fattar man ju. Men du åkte på en sjukdom i Norge, va? Ja. Under sommaren nu. Ja. Vad var det för något? Det vet jag inte än. Det var benet svullnade upp svinmycket. Jag skulle ju fjällvandra, men det blev inget. Mm-hmm. Och sen då trodde jag att det var en blodpropp.
Och det trodde de på sjukhuset också. Men det var det inte, utan det verkar vara typ ett bett, myggbett. Vadå, så hela benet bara svullnade upp och gjorde ont, eller vadå? Ja, ja. Alltså det var jättestort. Mm-hmm. Och jag försökte räkna ut så här, vad kan det vara? Har jag fått en fotboll på det? Ja, men det är det nog. Så bara, men vi väntar till imorgon. Och så dagen efter var det så här. Då sa min kompis att du måste åka in, det ser inte drogt. Men har du någon bild som... På benet? Ja, som man kan se... Jag vet inte. Kul om du vi bara visar en bild på snoppen. Ja. Men Claes, det är ju en bild på din snopp bara. Jag kan kolla om ni vill. Ja, jättegärna. Vem var det du reste med? Är det någon du litar på? Ja. Mm. Han heter Jonas. Han heter Naprapat Jonas på Instagram. Jaha, han är ju super etablerad. Ja, han är svinstor. Men han litar ju verkligen på. Han vet sin grej. Säger han åt mig, åk till sjukhus, då gör jag för det. Jag tänker om han kanske hade gjort något prank. Något virus. Han hade spänt fast ett skärp runt ditt ben under hela natten. Tänk om det var så jävla illa. Ja. Ja, men här ser man ju. Men obehagligt ju. Åh jävlar. Ja, där ser man ju verkligen. Ja, men det är... Den där kommer vi lägga upp också sen. Lägg upp. Vad lägg sjukt. Upp. Ja, men så förmodligen var det en mygga med någon typ av sjukdom. Eller så hade jag torkat mig och inte tvättat mig och så... Så det sprids alltså... sig till ena benet, eller vadå? Nej, men om jag får säga att det är en bromsätt så här. Biten. Jaha, jag trodde innan verkligen vi bodde ju i bilen, så kanske jag var bajsat. Mm. Ja, glömde handspriten. Klia lite. Uh-huh. Bajs under nagen, bajs in i blodet. Och bloddropp. Ja. Bloddropp. Fy fan vad det där också är såhär, där har du ju ett Leif och Bill-avsnitt känns som. Ja, det är bisarrt. Ja. Så jävla tråkigt. Men när skit. Det är tråkigt att det hände mig på min sms. Ja, det är tråkigt. Kul avsnitt, men tråkigt för mig. Men ja. Hur länge tog det innan det blev bra? Ja, men ett par dagar kanske. Mm. Jag fick ju någon medicin så att det ordnade sig. Mm. Mm. Hur var sjukvården i Nörge? Så jävla bra. Dyr. Det var ödsligt där vi var, men det var 300 spänn typ. Norska? Ja. Det är pengar. Det är lite i det övre laget. Nej, men de var bra. De var inte lika bra som Sverige, men de var bra. Mm. Okej, fan vad gott. Men när börjar du skriva på nya säsongen? Jag vet inte. Jag ska typ, jag borde skriva nu. Men jag måste podda lite, slappna av, läsa en bok. Mm. Se vilka, om man ska få in fler som ska hjälpa skriva. Alltså, men det är svårt att sitta själv och bolla. I got you. Du är med. Tom förstod mig. Jag förstod vad du menar. Där har vi det. Att du behöver hjälp. Det behöver jag. Det fattar du. Bolla. Ja. Eller? Skriva. Där. Där. Ja. Det är det du ska göra. Jag är ett sånt jävla bra bollplank. Ja, jag tror också det. Du flyter alltid så bra. Går det bra att bolla med Tom? Jag är som en vägg, brukar jag säga. Ja, exakt. Det händer ingenting. Det kommer inte med någonting nytt. Du studsar tillbaka, exakt det du sa. Exakt, fast han säger det. Aha. Och då blir det ju skitkul. Garvar ju du. Ja. Du ändrar jättelite. Ett ord, tar bort ett ord, så blir det skitkul. Ja, exakt. Det blir lite svagare på vägen tillbaka. Det blir lite mindre starkt. Jag förstår. På vägen hem. Mm. Jag förstår. Men sitter ni och bollar med? Har ni så här... Sitter ni bara och snackar skit eller har ni så här, nu ska vi sätta oss och komma på någonting? Det var sjukt länge sedan vi gjorde sketch. Någonting där vi behövde bolla. Ja, numera känns det som att vi bara ses och pratar och så spelar vi in det. Mm. Och så får det vara content. Ni bara glider nu. Ni har gjort det hårda arbetet, nu är det bara glida på fejlen. Ja, men nu är det bara vara profil. Tills döden tar oss så är det bara att fortsätta. Men hur går det nu sen du har blivit pappa då? Bra. Ja, känner du dig utanför, Petter? Eller så blir det... Har han försvunnit vänskapen mer? Nej, inte speciellt. Det känns som att du jobbar mer nu när du har blivit pappa. Jag orkar inte vara hemma. Med, det är så jävla jobbigt. Ja, det är ju det. Min fasansfulla dotter. Det? Nej. Eller vadå? Men är det fruktansvärt? Nej, hemskt? Nej, gud nej. Det, jag vill bara hem. Ja, det är så. Men jag vill också... Jag vet inte, Jag vill inte heller att det ska hindra mig från att göra grejer. Nej. Alltså, för det var min största rädsla innan vi tänkte att vi skulle skaffa barn. Att du inte jag kan... hade målat upp att så här, jag kommer behöva ge upp massa saker. Ja. Mm. Men, vilket skitsnack.
Ja men verkligen. Ja men jag var så egoistisk. Jag bara, men mina drömmar kommer sättas åt sidan. Mm. Men nu, så det har blivit att nu är jag bara mer strukturerad. Ja. Och jobbar förmodligen mer egentligen. Ja men det, du är effektivare på ett annat sätt. Ja men och jag försöker ju bolla både musiken och det här och familjen. Fan, du har många bollar. Mm, tre. Tre. Mm. Jag har knappt en. Du har knappt en. Du har ju poddnaren. Ja men det är också väldigt knappt en. Ja. Ja. Mm. Hur många bollar har du? Jag vet inte. Är det Leif och Billy? Hur gick det med Brorsa Forever? Det var ju skitkul. Ja men det gick ganska, det gick bra rent tittar mässigt, men det blev ingen till säsong på TV4. Inte? Nej. Skulle ni vilja göra en? Jo men det, jo fan jag skulle vilja göra det. I och med att första säsongen var lite så här, det, allt var i sån jävla hast. Mm. Mm-hmm. Så jag skrev själv manus på 6 veckor, vilket är så här, då skriver man bara någonting. Mm. Och så här. Och ja, alltså vi skulle kunna göra det så mycket bättre tror jag om man fick rätt förutsättningar. Hade ni bra budget? Nej. Inte så? Nej, men det har vi aldrig. Men nu när ni gör nästa säsong där för Billy, är inte den till TV? Jo, den och vi har gjort nu är till TV. Då är ju det TV-budget, eller hur? Ja, det är exakt. Hur mycket högre ligger det på ungefär? Vet du det? Jag har ingen aning. Alltså helt ärligt, jag vet fan typ inte vad vi har i budget. Men jag vet bara att jag alltid får höra att den är jävligt låg. Okay. Att vi får dra ner på våra men kostnader. Ni har inte sett någon skillnad på snacksbordet eller något sånt? Nej. Men du får ingen lön eller procent, va? Du jobbar helt gratis. Ja, jag tycker det är kul. Budgeten vill, är så extremt låg. Det är bara det jag vill. Ja, du vill bara inte vara målare. Nej, och därför gör jag det här nu. Så jag är glad att folk tittar, det är roligt. På det man gör. Hur många tittare hade ni förra säsongen? Jag vet inte. Du vet inte? Nej, men jag kommer inte ihåg sånt. Alltså det är, jag vet att det är bra. Ja, det är jättebra. Att de är nöjda på SVT? Ja, det är, ja men vi har jättebra. Det är ju hundratusentals i alla fall. Det är det. Och men, någon gång vi har varit över 500 000. Åh jävlar. Du tar verkligen framgången med ro, känner jag. Det är norrländskt över dig. Men man ska inte ta det så allvarligt, tänker jag. Nej. Fan. Det bara. Men det känns som att inte du tar det så, alltså jag ska inte säga att du inte tar det seriöst, men som att du stämplar in, att du lika gärna skulle kunna ha ett kort som du stämplar in på morgonen och sen går du dit och sen så fort du stämplar ut så bara så här. Ja, nej, ja. Men så gör jag. Nej, så kan jag inte säga. Det är ibland går man runt och tänker på saker, men jag lämnar alltid jobbet på jobbet. Ja, du gör det. Ja, men och jag blir aldrig stressad någonsin. Det är så här, är klockan 5. Det är förmodligen från målartid. Mm. När klockan var 4, då la man bort alla verktyg. Och men, sen, jag tog inte med mig jobbet hem då. Jag tog inte med mig att börja måla hemma. Nej. Jag tror det är kvar därifrån. Men du är ju fortfarande målare då ju. Alltså du målare fast du jobbar med någonting annat nu. Jag testar något annat. Mm. Så länge. Nej men jag vet inte, det är, man ska inte, det är inte, man ska inte ta det på för stort allvar. Det ordnar sig. Vad som än händer, det ordnar sig. Är det all meditation som har gjort det här för dig? Jo, ja, mycket tror jag det. Känner du ett lugn inför det som du gör? Ja, det gör. Fan, det är otroligt. Jag tror inte att det finns någon. Nej, inte på det sättet. Det är en orolighet. Ja. Inför att så här, när som helst kan det vända, när som helst kan det bli. Men du drivs ju också mer av press och ångest. Ja, ja, visst. Ja. Nej, men jag gjorde väl det förr, men jag tror, alltså meditation har hjälpt mig jättemycket, men sen har jag en fast anställning. Mm. Vilket gör att jag inte behöver gå och tänka på vad jag gör om 3 månader. Mm. För att jag har alltid en inkomst. Så att är du nöjd med hur mycket du tjänar? Nej. Inte det? Nej men det är vad det är. Jag skiter typ i det också. Jag tjänar bra. Mm. Alltså det skulle vara skamligt att säga något annat. Du kan gå på restaurang när du vill och du kan betala alla dina räkningar. Ja, okay. Med råge. Mm. Alltså ja. Mm. Med råger. Vad är roligast med ditt jobb? Är det att komma på eller spela in? Jag skulle nog säga... Ja, förut har det alltid varit att spela in, alltså som var roligt, men det börjar med att bli roligt. Alltså det blir roligare och roligare att skriva, tycker jag. Mm. Så här, ja, man lär sig hela tiden något nytt, eller hur man strukturerar om, eller hur man bygger en karaktär, eller vad man gör. Och det är så jävla kul när man kan
implementera. Mm. Exakt, det man har lärt sig i en typ en ny säsong. Mm. Eller så det börjar jag tycka är nästan roligare än att spela in. Men du, de här böckerna som du sa att du läser. Ja. Det handlar om hur man skriver humor, eller är det liksom dramaturgböcker? Ja, alltså nej, inte så mycket humor. Utan jag utgår ofta från det, alltså dramaturgiska. Mm. Och sen från det, när man har då en story, mm, så petar man in humorn i det sen. Så att det är ofta så här dramaböcker eller manusböcker eller regiböcker eller alltså, fan som helst. Mm. Fan vad nice, vad glad jag blir att höra av att du läser sådana böcker. Det känns ändå som, alltså det är ju en seriös utbildning ju. Ja, ja men det är som det. Som du strävar efter hela tiden. Ja, och jag, alltså, är man intresserad av det så är det inte så jobb. Alltså man blir mer som en svamp som bara suger åt sig och förstår, det här behöver jag, det här behöver jag inte, det här behöver jag. Och då är det så enkelt. Det är bara som att man lagrar på det där. Mm. Och sitter där. Hur jobbar du bäst? Är du bra på att bolla saker typ med Alfred? Eller jobbar du bäst när du får säga saker högt, ensam? Eller sitter du liksom en dator och skriver? Eller? Nej, alltså när bolla är jag bra på. Mm. Det går jättebra att bolla. Mm. Då tycker jag om att sitta med massa folk och bara kasta ur mig grejer. Mm. Och sen är det väl när man väl sätter sig och skriver, då vill jag vara själv. Mm. Alltså, då sitter jag ofta hemma och bara skriver. Och så tänker jag hela tiden att jag måste vara klar nu. Och så går det jättefort. Så det är typ så. Och hur lång tid tar det att skriva ett avsnitt? 30 minuter. Alltså, det snabbaste jag har skrivit, det är på 4,5 timme. Och då är det något det ska inte vara så. Nej, det ska inte vara snabbt. Men typ 2 dagar brukar väl ta, kanske. Det, hur långt är ett avsnitt då räknar man med? 28,5 minut. Okej. Okay. Så då ska det vara typ 30 sidor manus. Mm. Men då har man ju skrivit ut en ganska detaljerad plotline som man utgår från. Litar du på Alfred i klippningen eller går du in och kollar? Nej, jag litar på han. Alltså jag tycker han är så jävla grym. Mm. Han är grym. Ja, men han är skitbra. Mm. Nej, men jag litar helt på han. Sen går jag ändå in och säger saker. Du skit och sådär. Ja. Trycker ner lite. Ja. Men jag jobbar lite så här, trycka ner och bygga upp. Ja. För det är så man... Främst trycka ner. Ja, mycket det. Ibland lyfta upp. Ja. Jag ser att han nu håller på att gå. Det är naturens lagare, Boflo liksom. Ja. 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 Det är så det fungerar. Det är så det fungerar. Saknar ni Alfred? Ja, det gör vi ju såklart. Vi är ju djupt ledsna över att du tagit honom. Är ni arg från mig? Nej. Jag var trött på honom. Lite ändå. Lite arg. Nej, men det hade varit roligt om vi hade satt mer tid åt att göra lite grejer ihop, allihopa, tror jag. Alltså, nu blir det ju verkligen att ni jobbar med eran grej och vi jobbar med våran grej. Mm. Vi har varit dåliga på att spela in sketcher ihop. Ja. Alltså, vi fyra. Ja. Eller ni tre. Ja, men vi fyra och Alfred ett tag, så i början så... Andreas Svensson också, kameran. Mm. Dea. Dea, kingen. Ja. För det var ju så, vi hängde. Mm. Alltså, om vi inte blev fulla typ. Fulla. Ja, men det gick ju ofta hand i hand också. Men alltså, för att vi träffades ju första gången på United Screens när du precis hade börjat. Ja. Och vi hade också precis börjat. Ja, eller hur? Och du var Vine-person som skulle ta... steget in på YouTube. Ja. Så jävla bisarrt. Ja, det var konstigt. Det var märkligt. Men där var vi. Där satt vi ofta. Men då gjorde vi ju... Vi skrev ingenting. Utan vi bara... Ja, men i rullstol, pingisbord. Vad kan vi göra med det? Ja, men bra. Det vi såg använde vi. Ja. Mm. Men gick ni också... Jag tänkte på det typ igår. När jag såg en skylt. Och så står det typ så här, är du högkänslig? Och så var det någon jävla grej. Så jag tänkte så här, för 4 år sedan, då hade jag stannat med den och börjat så här, okej, vad ska jag göra med skylten? Vad ska jag hitta på? Så hade jag försökt göra en sketch av det. Mm. Idag orkar jag inte göra det längre. Ja, nej, men lite så, i och med att, jag fattar det, i och med att du samlar in data till att skriva Leif och Billy. Mm. Alltså sätt att göra korta grejer som inte har med det att göra. Det behöver inte du riktigt lägga märke till. Nej. Och när man håller på med Instagram, då var det ju så här, ja men en liten grej och det är 15 sekunder och det är kul. Det är guld liksom. Mm.
Ja, men man, jag gick runt och letade uppslag konstant till sketcher då. Alltså hela tiden. Mm. Det var lite stressigt. Det är ju stressigare. Ja, det är jobbigt. Ja. Jag menar att aktivt söka inspiration är hemskt. Ja, ja, men det är fan inget roligt. Nej. Men ja, det var ju den tiden. Du, hur länge höll du på med YouTube? Alltså med din kanal? Alltså jag vet, ett år kanske. Ja. Tror jag. Så jag, usch, jag var inte bra på det där. YouTube. På YouTube? Jo, det tycker jag. Det var det ju visst. Nej, men gå in och titta på skiten. Alltså det är, fy fan. Vad klippte du själv? Nej, det var, jag, det var en kompis till mig. Uh-huh. En shoutout till Aron Diseborn. Han hjälpte mig. Mm-hmm. Och filmade mig också. Mm. Och det var ju så här, jag jobbade som målare och fick, alltså jag trodde, alltså det var så sjukt när jag började på United Screens. När jag gick på möte där första gången, så var jag så nervös. För jag tänkte så att det är nu eller aldrig. Gör jag det här, får jag börja med YouTube, då är jag liksom, då släpper allting. Mm. Så jag gick in på en bar mitt emot och söp innan jag gick på United Screens. Jaså, vilken då? Var det här var ju på, när United Screens låg vid här borta på Stureplan då. Exakt. Eriksbergsgatan. Så jag krökar på lite där, för jag känner så här, jag måste lätta på nerverna. Mm. Och idag är det helt bisarrt att jag gjorde det. Mm. Men det funkar? Ja, det funkar ju. Men jag tog, då, det var så här, det var svinstort för mig. Mm. Att få liksom hjälp. Jag vet inte vad de hjälpte mig inte till en början, men att vara liksom en mentor. Mm. Så det hade jag i Aron, och då jobbade jag som målare och så här, sluta 4 i december, det är mörkt 5, så skyndade jag mig hem och så sprang vi ut i skogen eller vad vi nu gjorde och filmade någonting typ. Mm. Det var inte roligt. Alltså det var inte roligt att jobba på nej, det sättet. Nej. Det var hemskt. Men då klev jag United Screens in och sa att du kan säga upp dig så backar vi dig ett år. Så de hjälpte mig typ. Va? Ja. Vadå? De la in pengar bara? Nej, men typ jag sa lite om att det här kommer inte gå, jag klarar inte av det här. Uh-huh. Alltså jag var själv och så här. Och då ville de hjälpa mig att säga, men de trodde väl på mig och så. Med all rätt. Gled de in och sponsrade lite grann. Mm. Fan vad fint. Jättefint. Otroligt. Så de är evigt tacksam till. Ja. Uh-huh. Men de har lämnat. De lämnar mig direkt. Ja. Men det är, ibland känner man lite skuldkänsla. Man kanske inte tackar dem tillräckligt. Det gör jag nu. Mm. Ja. Men det blir så. Man håller på med grejer. Man vet inte vart det ska landa någonting. Och så. Men alla de som jobbade där då är borta också. Ja. United Screens är ju en annan plats nu än vad det var för 4-5 år sedan. Det är väl det. Jag har inte kollat så jävla mycket. Mm. Är det här, har Anis druckit det där? Ja. Men det här. Jävlar, vill du ha stora läppar då? Man ser läppartryck. Ja, nej, jag tar. Han körde hela munnen runt. Alltså, fan vad mysigt. Ja. Jag gillar Anis. Ja, vi med. Var han trevlig? Ja, men han är ju alla tider trevlig. Precis som man tänker att han ska. Ja. Han är ju otroligt självgående. Ja, fan. Vi behövdes inte. Han känns som ett jävla drivpaket alltså. Ja. Så jävla duktig. Ja, verkligen. Han är ju också helt ointresserad av det negativa med någonting. Han bara tågar på. Han lägger inte en onödig tanke på någonting som inte gynnar honom, vilket det är fan. Ja, det är beundransvärt. Ja, det är det verkligen. Det känns som att han klaffar med alla människor. Mm. Att han får alla att slappna av. Även om det är Therese Lindgren eller någon gammal advokat. Mm. Men han är sig själv i alla rum, tror jag. Ja. Och så är han positiv som fan. Så man, jag tror alla blir glatt påverkade av honom. Ja. Mm. Låter du negativa kommentarer och saker ta över? Nej. Eller, du borstar bort det ganska lätt. Ja. Men har du fått negativa kommentarer då? Jo, men det har man väl fått. Men i början tyckte jag det var fan hemskt. Ja. Vill man ju bara lägga ner om någon skrev någonting. Ja. Men jag skiter fan i det alltså. Ja. Men vi får inte så mycket heller. Och nej, ni får väl inte så mycket. Och sen är det väl också, du har ju blivit så etablerad också. Med tanke på just som du säger så här. Du har en fast anställning. Så att du inte, det är ingen som kommer kapa dina muskler. Nej. Liksom. Din ekonomi bara rakt av genom att försöka sänka dig på det sättet. Nej. Och sen har du ju 3 säsonger
två nominerade kristall, alltså du har, måste väl ha fått bekräftelsen så att du vet att du faktiskt klarar av det här. Ja. Och vad som krävs. Mm. Ja, men det i kombination med att man märker att man utvecklas, tror jag. Alltså just att jag känner att jag utvecklas hela tiden, gör att jag känner, jag litar på mig själv. Att jag fixar det här bara. Mm. Det ordnar sig. Vad som än. Men hur blev du så här? Nej, jag vet inte. Jag bara blivit så. Men vad fan. Alltså, fast det har inte alltid varit så. Nej, det är det jag menar. Hur fan blev du så? Betablockerande. Ja. Betablockare, alkohol. Ja. Nej, men det är... Jag vet inte. Det är väl att man har... Jag har hittat hem. Mm-hmm. Jag vet inte. Är det med meditationen och... Jo, men alltså... Hur kom du in på det? Livsstil? Kan du inte berätta? Så här var det. Jag försökte ta en vit månad för typ 3 år sedan kanske. Mm. Och det gick inte. Alltså första helgen så var jag så här, vad fan ska jag göra nu? Fy fan vad tråkigt. Jag var så här svinrastlös. Mm. Och då ringde jag min kompis som jag skulle ha den här vita månaden med. Och han kände exakt samma. Mm. Och så sa, ska vi inte bara gå ut? Jo. Ja. Så då hoppade jag in i badkaret. För jag badar alltid. Mm. Tog med mig 2 bärs och drack. Ah. Och då tänkte jag, jag är alkoholist. Uh-huh. Alltså, jag kan vara alkoholist nu i 5 år, typ. Ah. Mm. Men sen måste jag ringa min pappa och säga, för han är ju gammal så här, alkohol- och drogterapeut, och säga att alltså, din grabb, han måste in på ditt hem nu. Mm. Ah. Ah. Och så det sket sig. Så då gick det väl kanske ett halvår till och jag vaknade upp och var svinbakis igen och kände, nu är det nog. Mm. Nu låter det som att jag drack varje dag, men det var i alla fall bakis 2 dagar i veckan kanske, vilket är väldigt mycket. Och då bestämde jag, nu ska jag ta den här vita månaden. Och då kände jag i mitten av den här vita månaden, det har gått 2 veckor, så behöver jag en belöning för att liksom peppa och hålla mig som en morot. Mm. Och då såg jag en kille som la ut ett Instagram-inlägg att det var ett meditationsretreat. Mm. Precis den helgen. Och då skrev jag, jag kommer. Bara, jag skrev bara, jag kommer. Mm. Jag visste inte vad det kostade, jag visste inte vad meditation var. Mm. Och jag bestämde mig, bara, jag åker bara dit som en, ja, men som en gåva till mig själv. Men vars var det någonstans? I Lammhult. Som ligger i Småland. Okay. Det är en dansk snubbe som har det där. Mm-hmm. Du har börjat ta dialekten nu. Vars, sa du. Vars, ja. Vars är det? I slutet av det här så kommer Petter vara helt norrländsk. Ja, men det är härligt. Jo, men flickvän är ju norrländsk, så det är inte bara Claes. Visst är vi bra. Men du är inte det. Norrländska är ju sexigaste. Ja, jag vet. Gotländska är väl jävligt sexigt. Ja, det är fint. Det är fint bara, mest. Ja. Ja. Nej, men vad fan sa jag? Jo, då Lammhult. Jag bara drog dit helt enkelt. Jag googlade ingenting om vad meditation var, så bestämde jag för att nu ska jag bara fan göra det här. Vilket var en pers. Alltså man ska vara tyst, man ska sitta där i en grupp och meditera, och i början är det liksom så här, det var svinjobbigt rent mentalt att sitta still och sitta. Och sen hände det bara en dag att det bara slog till på något sätt. Mm-hmm. Alltså för i början är det så här, man kallar det egot, ens tankar och känslor som håller på. Och liksom det man ska göra är att så fort det kommer en tanke så ska man gå tillbaka till andningen. Och jag satt bara och sa, så fort jag hör en tanke, bara tyst. Tyst. Mm. Tyst. Och jag satt så. Och det var ganska lätt för mig då, för att jag hade så negativa tankar hela tiden om mig själv. Typ så här, vad tycker de andra om mig? Jag dömde andra där som tyckte att den där fattar inget och du vet. Mm. Men till slut fick jag som till det där. Att så här, tankarna bara åkte förbi. Och då blev det som, vad fan var det där för något? Och då insåg jag så här, det där är inte jag. Nej, vad tanken, det är en idiot som sitter där inne och bara så här, gör det där, drick öl. Mm. Du vet, och helt plötsligt kunde jag, som, det känns som att jag tog ett steg bak och kunde se det utifrån på något sätt. Och jag vet inte, jag fick någon jävla, det var bara tyst inombords. Fan vad coolt. Hur länge satt du där? Alltså man sitter väl kanske 4 timmar om dagen eller sånt. Och hur många dagar var du på retreatet? Då var det 3 dagar. Mm. Mm. Och när slog det till? Alltså jag vet inte, dag 3, 2 kanske eller något sånt. Men sen alltså, jag bröt ihop inför 20 pers. Alltså det var så här, jag insåg på något sätt, vad har jag gjort med mig själv i 28 år eller vad det var. Alltså vad håller jag på med? Vad har jag hållit på med?
Alltså typ så. Och sen när jag kom hem så var det bara så här, det var som att jag hade tagit på mig färgglasögon för första gången och kunde se så här, fan vad gött det är att leva för första gången. Och sen så här, alkoholsuget var borta. Så här, svartsjuka som jag haft innan borta. Bara tjup. Jag tror det här är det jag berättar om, jag tror jag är väldigt sällsynt också. Alltså många mediterar flera år innan man kanske känner så. Det vet inte jag, men för mig funkar det, sen har jag bara fortsatt liksom. Och det är väl, alltså det är som att gå på gymmet. Men, och då liksom alla de negativa tankarna som du hade, kan du bara... Nej, alltså ibland kommer de tillbaka. Så jag har ju åkt på kanske 7 sådana här retreats när jag känner att nu behöver jag fylla på liksom. Och man märker oftast när man har varit borta ett tag att när man kommer tillbaka att jag går runt och bara, jo men jag har koll på läget. Men så märker man, ah, fast man dömer ändå lite folk här och håller på. Men sen åker man därifrån och så är det gött. Men hur vad är skillnaden i vardagen då? Alltså, ja, men det känns mer som jag har blivit vuxen på riktigt. Alltså att de här tankarna och känslorna, det är som ett litet barn som håller på att stöka. Och nu är det jag som tittar. Så det känns... Okay. Jag blir inte stressad. Jag går inte runt och så här... bryr mig så mycket om vad folk tycker om mig eller dömer andra eller liksom, jag lägger inte energi på... Du är rofylld ju, alltså det märks ju verkligen. Ja, vad skönt att höra. Fan, men vad coolt, Claes. Alltså, det här är ju inspirerande. Det känns som att man skulle vilja att alla tog 3 dagar och gjorde det där. För det känns som att det är så mycket barnet i oss som yttrar sig om saker och ting. Ja, nej men det är så. Den här känslan man har haft några gånger när jag har varit där och kommit hem, alltså det är att man får, det låter så jävla, men man fattar på ett större plan, men man använder inte, alltså jag tror att intellektet är vad ska man säga, ja, det räcker till en viss gräns. Sen finns det ju saker man inte förstår med intellektet som jag känner att man får mer förståelse för hur saker och ting hänger ihop eller varför man är som man är och att lyssna på sig själv på riktigt. Tror jag att man skulle verkligen behöva göra. Jag tror att man ska sluta använda hjärnan så jävla mycket som vi gör idag. Man går runt och tänker hela tiden på någonting och får man en jobbig känsla tar man upp telefon eller man slår på en podd eller man tittar på tv eller man alltså man lyssnar aldrig. Man processar inte. Nej, och det är jävligt skönt att sluta lyssna på sig själv, för att det är min hjärna är en idiot hjärna, alltså det är en dum idiot som är där inne. Så det är rätt skönt att slippa. Men det kan du använda till när du gör humor. Jo, men då är det den jag känner till för. Alltså min hjärna är till för att sitta och prata med er, alltså att navigera och ta mig fram och alltså arbeta eller jobba eller, då använder man den. Men jag tror den är inte till för att ligga hemma och fundera på vad den tänkte om mina kläder på Kristallen eller varför sa jag så på eran podd eller vad fan det nu kan vara. Är det transen, vad heter det, TM, din meditation? Alltså transcendental meditation eller vad är det för? Alltså gud, finns det en teknik som du använder? Det jag gör är att jag fokuserar på andningen och jag vet inte riktigt vad den heter. Okay. Jag tror den heter Anapasana kanske. Du har ju fått väldigt bra stil efter det också. Alltså apropå Det ser jag. Du fick mycket cred i, vi la upp på Instagram att man fick ställa frågor. Det var flera som frågade, var köper du dina kläder? Hur kan du ha så bra stil? Har man verkligen frågat det? På riktigt? Nej. Jo. Nu filmar jag ju telefonen. Det måste vara någon jag känner då. Nej. Men jag har, syns ju knappt på Instagram, eller? Ja, men det är väl med när du väl syns då. Så är det med stil. Och du har ju som Prince. Ja. Ja, men jag köper nog allt på Volt typ. Eller Acne ibland. Men det har jag slutat med nu. Det är så jävla dyrt. Ja. Det är svindyrt. Ja, det är kopiöst. Det är vidrigt. Ja, men det är hemskt. Ja. Det är apropå ego. Ja, men det är exakt. Vad fan gör man det för? Alltså, det helt är jävla idiotiskt. En t-shirt för 1,7. Ja, men det är så jävla coolt. Men det är dyrare med Acne överallt annars än i Sverige. Det kommer ju hit turister från Kina som köper Acne-kläder här och säljer sen i Kina. Det är sjukt. Så att det är väldigt billigt med Acne. Köp mer Acne. Det var det, ja, vi men det var fram ju kul. Jo, men man försöker
klä upp sig ibland. Mm. Det gör man ju. Men hur var det då när du fick komma tillbaka till fyllan? Alltså är, trivs du där eller känner du så här, jag vill... Jag vet inte. Det är lite ångestladdat för mig. Jag tror jag har byggt upp så mycket skam kring fylla i och med att, som jag pratade om förr, att jag inte ska ta en vit månad och man piskar på sig själv. Så känner jag lite så här när jag väl sitter där med en bärs, vad fan är det värt det? Mm. Och jag har typ nu för tiden vaknar jag upp jag vaknar aldrig upp dagen efter och tänker jo, det var värt det. Mm. Jag tycker typ aldrig det är värt det. Inte ens kristallen? Nej, men det är kul, men jag känner sig, jag skulle lika gärna kunna gått runt med en Cola Zero och pratat med dem jag ska prata med och sen åkt hem. Alfred skulle ju varit väldigt mycket, han blev ju lättare att konversera med när det också var. Jo, så är det. Men det är roligt, men det påverkar mig lite för mycket tror jag, negativt. Med, alltså, kanske inte under själva fyllan, men så här dagarna efter. Men det är alkoholen som du har haft skam för? Det är inte att du har inte knarkat en massa som du har haft problem med då? Nej, jag har aldrig haft problem med knark, men man har väl testat någon gång. Ja, men det är alkohol som har gud ja. Stökat. Ja, och vi har ju alkis här fulla släkten. Alltså farsan och farbror, båda är nykter nu. Mm. Farfar och alkis, jag är säkert på morsans sida. Mm. Så blir det också en därifrån. Ja, det är ju väldigt mörkt. Men har du fått höra det från alltså tidigt att så här, du ska ta det jävligt försiktigt med spriten, Claes? Farsan har ju predika. Ja. Och det har väl också byggt upp. Jag vet också, när jag var liksom i mina sämsta, när jag var 23, 22 kanske, då hade jag ju noll konsekvenstänk. Och då ibland vet jag att jag kan tänka så här, fuck it, jag kör nu rakt in. Du satsar på det här. I liksom skiten. För farsan har ett behandling sen, men jag kan ju bara skriva in mig där sen. Men det är ju helt idiotiskt. Och jag är glad att jag inte behövde skrivas in där, utan jag löste det på egen hand. Det är jag väldigt tacksam för. När började du kröka så? Alltså gymnasiet, tvåan kanske. Då började jag nog kröka mycket. Bodde du i Jokkmokk då? Nej, Hudiksvall. Hudik. Ja. Men jag tror jag tog min första fylla när jag var typ 12 eller något. Oh jävlar, i fan. Vad går man då? Går man i sexan? Sexan. Ja, jag var 12 bast. Va? Ja. Jag började snusa när jag var 12 också. Så det var. Och har du snusat kontinuerligt sen dess? Jajamän. Ja. Men alltså jag snusar 22 år. Och det släpper du inte? Jo, det ska bort. Ska du det? Ja, det ska bort. Du ska inte ha någon last på det sättet? Nej. Eller? Det är gott, men alltså jag snusar ju helt sinnessjukt. En fördom är ju att de flesta i Norrlandstrakterna börjar snusa när de är 12. Ja, nej, men det är vanligt. Ja, men och kröka. Ja, det är mörkt. Det är mörkt där uppe. Ja, det är mörkt. Hur gammal var ni när ni till första fyllan? 17. Ja, det är ändå fan snyggt. Det var nog första. Men då blev inte jag heller full. Utan det var första gången som det började dra i kinderna. Men jag var inte så populär här. Alltså jag hade inte så mycket fester att gå till. Och de jag hängde med var mer så här: ska vi inte lana och dricka cola typ? Fy fan, lana. Det är livet. Det är så jävla roligt. Jag brukar lana idag ibland. Gör det? Vad kör du för spel? Starcraft. Det är så jävla nice. Det är så nice. Otroligt kul. Vi brukar ha så här på hösten baka bullar, dricka kaffe och mjölk och spela Starcraft. Fan vad mysig du är, Claes. Ja, men det vet ni att det är livet. Och så då istället för en bärs då undrar man sig typ en monster i elva så här. Det bara pirrar i. Det känns som att ni skulle kunna börja twitcha det och bli kanske superstora. Ja. Fast kanske inte. Jag vet inte. Det hade varit så inspirerande för alla som är på Twitch att det är några killar som bakar bullar. Man får följa med hela vägen. Från bullbaket vi börjar till... Twitch är det bullbaket. Ja, ni har förkläder först när ni spelar. Ja, men det är riktigt nice. Fan mysigt. Är du bra på att baka bullar? Nej, det är jag inte. Sämst. Men jag kan typ inte laga mat. Jag har börjat nu laga mat. Mm. Vilket är sorgligt. Alltså... Förra veckan köpte jag en matpåse. För jag tänkte att, för att jag äter alldeles mycket ute. Mm. Och så då ska man ju laga varje dag. Vilket jag insåg typ dag två. Det här är helt idiotiskt. Att stå och laga liksom någon jävla... Gryta. Ja, men det var så här så mycket pill och tjorv och grytor. Och jag har bara två plattor. Det var som en matkasse hem. Ja, men typ hem, en så här, okay. Det heter årstiderna. Men får man inte billig spampizza en sån här?
Nej, får inte det. In i mikron bara. Mm-hmm. Ja, men så nu ändrade jag taktik. Jag avbokade det där och bara, men det där var inget bra för det tar för lång tid. Så nu hade jag stor kok i söndags. Mm-hmm. Med korvstrågar. Det är fint. Nu är jag på rätt spår. Ja. Alltså det är så här 15 spänn måltiden. Mm. Ja, men är det verkligen pengarna som är det inte? Ja, men, jo, men jag måste göra något åt min ekonomiska sits. Men vad lägger du pengar på? På mat. Ja, ja, det är det. Ja, mat och snus. Alltså jag snusar för kanske 3-4 tusen i månaden. Varför har hur många snusdosor är det? Jag vet två inte. Två om dagen. Ja, det är en del. Det är en del. Jävlar. Ja. Vilken är den godaste? Ettanlös. Ja, men vilken är den godaste snusen på dagen? Ja, nattsnusen va? Nej, men jag har ju tappat. Jag stoppar ju bara in och ut. Ja, eftersom det är bara ett kontinuerligt intag. Ja, snusar du på natten när du sover? Nej. Mm, det är i alla fall bra. Det är bra. Från att du vaknar, hur lång tid tar det innan det finns en snus i? Ja, men det är kanske 2 minuter. Okej. De ligger vid sängen, så jag bara kan så här välja vilken vill jag ha. Du har tjej va? Ja. Vad tycker hon om att du luktar snus hela tiden? Hon har typ börjat snusa sen hon träffade mig. Jassa. Vilket är helt idiotiskt. Och vad tycker du om att hon är snus? Nej, hon vill, men jag säger att hon är dum i huvudet som börjar snusa. Mm. Eller det är dumt. Men jag tror hon klarar det ändå. Hon kommer nog inte bli fastbiten. Mm. Och hur färskt är det här förhållandet? Ja, det är jävligt färskt. Mm. Vi träffades i somras. Mm. Wow. Man säger. Var det sommarflirt eller var det... Jag hoppas inte att ja, men så här jobb, var det så här jobb eller var det att ni var på lands... Okay. Nej, vi träffades på kontoret. Okej. Okay. Jobbar hon fortfarande på kontoret? Nej. Okej. Okay. Hon jobbar med Robinson nu. Aha. Mm. Kul! Ja. Men så hon är nere och spelar in Robinson? Yes. Och hur länge är ni ifrån varandra då? 2 månader. Oh shit! Ja. Är det jobbigt? Nej, det har inte varit jobbigt. Mm. Men det, nu börjar jag känna så här, nu får hon fan komma hem. Hur lång tid har det gått? 1 månad typ. Oj, ja, då är det i alla fall hälften. Nedförsbacke snart. Ja. Skulle du, apropå Robinson, skulle du kunna vara med i Robinson? Nej. Finns det någon not reality som du skulle kunna vara med i? Nej. Alltså inte när det är massa folk, tror jag. Vad för underhållning konsumerar du? Ja, fan inte någon dramaturgböcker. Ja. Ja, nej, men jag kollar på dokumentärserier och sånt där. Okej. Okay. Tycker jag är kul. Men du har ibland. Du kollar inte på någon real, det är inte så att du följer någonting. Nej, för jag har följt Farmen någon gång och jag har kollat på någon. Ja, det har kollat på typ 2 år. Mm. Det var jävligt bra. Men nej, annars kollar jag inte på så mycket TV. Ja. Faktiskt. Okej. Okay. Vad Leif och Billy? Som är en av de största succéerna som SVT har producerat väl? Ja. Eller inte de har producerat, men som de har tagit in. Inom humor måste det vara så? I alla fall. Ja, ja, men i alla fall i webb. Ja, det... Jo, men det är det nog kanske. Det har slagit mycket rekord i alla fall. Ja. Vet jag. Ja, men har det är bra. Hört. Vad nästa grej med det? Vill ni göra typ långfilm eller vill ni göra en föreställning? Eller skulle ni vilja hitta något nytt grepp? Nej, men jag tror, nu är det första gången vi är halvtimmar från 15 minuter. Det är ett steg som är så här, man känner själv är ett bra steg. Mm. Och sen vill jag skulle vilja göra det kanske en säsong till eller två. Mm. Eller vad det nu blir. Och sen göra en långfilm. Så det tror jag är vårat mål. Det är målet. Mm. Ja. Fan vad kul. Oh. Än så länge i alla fall. Det känns... Sen en scenshow, jag vet inte. Kanske det dyker upp också. Mm. Kan men tjäna cash. Det här, ja, det är bra. Det är faktiskt jävligt bra cash i scen. Men det här är väl en fråga du har fått flera gånger, men som folk är intresserade av. Vad kommer Leif och Billy ifrån? Från Sörbäcken. Alltså, ja, men var kommer de ifrån i ditt huvud menar? Alltså så här, hur skapades Leif och Billy? Nej, de kommer från foten faktiskt. Nej, men jag vet inte. Jag och Alfred pratade ju om att vi ville göra två snubbar som hade det jobbigt. Ja. Mm. Som bodde i en husvagn. Det var det vi pratade om först. Mm. Och vi var träffa en Peter von Satzke. Ja, just det. Han pratade om det här om vad vi skulle göra det. Men sen blev det ingenting. Mm. Och så sen snackade jag med där jag jobbar nu. De skulle göra en YouTube-satsning där de ville att vi skulle göra något på engelska. Mm. Och då
så hade de någon referens. Det är en jättestor koncern, Endemol Shine, som det ägs av. Och då hade de en referens på en amerikansk tjej som hade på med smink. Så här, hennes siffror vill vi nå upp till. Och då sa jag att, men om jag gör det på svenska så lovar jag att vi får bättre siffror. Och då fick vi chansen så här, att göra det. Och då var det då jag hörde av med Alfred. Och så här, vi kan göra det tillsammans. Han klipper, jag skriver. Och så typ började det så. Fick ni bättre siffror? Ja, gud ja. Det fick vi. Fan, hon hade nice. Typ 60 000 eller något. Det var ganska usla. Ja, det var inga. För att vara American. Ja, men YouTube. Har det varit svårt att liksom få folk från YouTube att titta på SVT? Ja. För att ni har ju miljontals som har sett klipp på YouTube. Ja, nej men jag tror alltså det, så här första säsongen när vi gjorde det, så tror jag folk blev lite besviken kanske. Eller det är vad jag tror. Mm-hmm. Jag tyckte också så här idag att säsong ett var inte så bra. Mm-hmm. Så här, för YouTube då var det så enkelt att göra de här setup and punch. Det var ju liksom så man kunde. Men om man skulle göra 50 minuter då det saknas driv i motivering till varför gjorde Leif och ville så. Alltså det kunde vara att premissen kunde vara att han såg en kvinna på en pizzeria och var kär. Men sen var det ju bara så här taffliga försök att få henne. Och det är, vissa kanske tycker att den är bättre, men jag tycker det är roligare nu för tiden. Alltså, det finns en längre. Ja, vi försöker göra det mer och mer dramatiskt eller mer och mer på riktigt. Alltså hela tiden, att jobba åt det hållet. Så, och sen klämma in humorn där. Men det var svårt i början att få över folk från YouTube till SVT. Får du några andra erbjudanden om typ att vara skådespelare i andra filmer eller i någon uppsättning eller? Nej. Alltså nej. Jag var på en casting för typ ett par månader sedan. För Sjölyckan på FLX. Det är på fyran. Vad är det för något? Det är väl något dramahumor med Schiffert. De bor på en skärgårdsö och så här. Men det fick jag inte. Så, och jag hatar att gå på casting. Det är det värsta jag vet. Ja, det är hemskt. Det är hemskt. Jag var på casting för Playa del Sol och fick det inte. Nej. Nej, de hörde faktiskt av sig, tror jag. Eller en castingbyrå hörde av sig. Ja, men du såg det och du tyckte det var sämst. Så att ja, jag såg det faktiskt i förrgår. Och det var fruktansvärt att se. Ja. Och det är konstigt för att jag tycker att alla de som är med är bra. Jag gillar verkligen gänget. Men det var som ett YouTube-klipp som med folk, långt. Gymnasieelever som har liksom ställt upp en kamera. Det känns som en folkhögskoleproduktion. Ja, men verkligen. Jag har inte sett det, men... Ja. Men du var bra på att hitta orden för det sen. Ja, visst. Ja, men ibland ser man ju sådana. Ja. Så. Vilka tycker du är roliga som du tittar på? Alltså jag tycker ju typ det mesta Felix Herngren är inblandat i. Är roligt. Johan Reborg tycker jag är fantastisk. Sen har jag alltid gillat Will Ferrell. Det har jag kollat mycket på när jag var yngre. Sen finns det, alltså det finns ju mycket folk man träffar nu när man jobbar med det här. Skådisar och folk som kommer in som är jävligt rolig. Helena Lindeborg Lindgren. Hon är skitsamma. Hon är med nästan så. Hon var jätterolig. Så det finns ju ofta folk som man inspireras av och, vad är det som händer nästa säsong? Finns det någonting man kan få veta som en teaser? Jag vet inte om man får säga sånt. Men det är som vanligt. De här var på. De behöver stålar. Ja, de behöver stålar. Det dyker upp i vissa hot och grejer så. Men sen har vi väl till den här säsongen jobbat lite mer att lyfta in nya karaktärer på, istället för att bara ha med någon som kommer in och så sätter de igång ett hot och så har vi faktiskt lyft in folk som flyttar in i huset. Och det är rätt intressant. Fan vad nice. Ja, så det ska bli kul att se hur det blir när det är färdigklippt. Det känns som att då händer något annat med dynamiken mellan Leif och Billy och så. Någonting helt annat. United. Fy fan. Vad tycker du? Det här kanske är ointressant för många där ute, men jätteintressant. För oss.
för United-anhängare. Mm. Vad tycker du om laget som de har nu? Nej, men alltså det är så mörkt. För att första matchen vinner de 4-0 mot Chelsea. Mm. Mm. Då fick man ju liksom, wow. Ja. Det har hänt mycket under sommaren. Mm. Sen har det ju som inte hänt någonting efter den matchen. Nej, fan. Det är tufft. Ja. Jag vet inte, efter varje helg har jag skrivit mina polare, det här var sista matchen. Mm. Men så sitter jag där varje jävla helg. Ja, du gör det ändå. Ja, jag tittar. Ja, ja, men och Lindelöf. Ja, alltså man vill ju att det ska gå fucking bra. Mm. Jag hoppas verkligen att det ska gå bra för dem. Men grejen är, man kan ju sitta och prata om sånt där i flera timmar. Men det är, men jag vet inte. Vi har mycket unga killar som de satsar på nu. Mm. Och det tror jag. Det tror inte jag kommer så mycket. Du tror inte det? Nej. Jag skulle vilja åka till Manchester och se United Arsenal där med dig. Ja. Jag skulle vilja att Victor Lindelöf fixar biljetter. Det kan han göra, tror jag. Är det så här vi frågar om han kan lösa biljetter? Nej, jag tror vi hör av oss till han, va? Har ni någon in på honom? Det är ju mörkt att åka dit och så förlorar vi. Så. Nej, men det gör ni ju inte. Jag skulle gärna göra om det var mot Arsenal och du inte var där. Men om du sitter bredvid mig och tjoar. Och liksom tjoar och kimmar, då vill inte, det är ju liksom respektlöst både mot Victor och mig mot alla. Men om Victor löser biljetter, då jag kan tänka mig, jag, om han fixar det i Manchester mot Arsenal, då sitter jag med en Lindelöf tisha. Gör du det? Ja. Snyggt. Men då har vi en deal. Tack grabbar, vad kul att vi gör den här grejen. Ja, det ska bli roligt. Roligt för. Det är också en konstig fråga som vi fick, men vad har du för relation med finlandssvenska? Ja, det är en jävligt bra fråga. Ja, men det är ju en varför dialekt. Varför undrar du det? Ja, men det är inte jag som undrar det. Nej, det är någon som har skickat in det. Det är någon som har skickat in den frågan. Men jag antar ju att det är för att det är en dialekt som är nära till hands. Ja, nej, men jag kanske inte lagt upp så mycket det med det, men vi pratar extremt mycket finlandssvenska, jag och Alfred. Mm. Med varandra? Ja, och med andra på inspelningar. Och alltså för att varje år har vi haft någon typ av Tourette's. Mm. Vi har gått runt och spelat så här, att vi har fått ryck och vi har gjort ljud. Mm. Och sen förra året så kom finlandssvenskan in. Mm. I livet. Och då har vi liksom, den har vi inte riktigt släppt. Mm. Så vi går runt och pratar. Var det så du pratade med din nuvarande tjej också i början? Så du fick henne på fall, så nu måste du ha den. Nu har jag den igen. Du har den väldigt fin. Ja, den är jäkla fin. Snart den är. Ja. Nej, men jag tror att den kommer från Pony Hans. Ja. Jaha. Ja, alltså just de här det. Jävla Malax-tv. Så ringde de åt mig från en lokal affär och sa att de har fått in en stor älg. Och frågade sen om jag ville köpa den innan de satt ut den i affären. Så jag sa, ja, det gör jag. Jag tror det är där vi har snappat. Men det har smittat av sig, för du och jag, eller vi hade i och för sig några finlandssvenskar i våran klass på Kallflygare. Ja. Men det är ju en dialekt som, det smittar av sig. Mm. Hur var de då, finlandssvenskarna där? Varför var det mycket finlandssvenskar där? Jag vet inte. Men det var det inte en som var helt knäpp? Det var en tjej som sprang runt och trodde att hon var en fågel. Jo, men var det inte? Jag vet inte om det. Jag kanske blandade ihop, men Alfred har sagt att det fanns någon som var en kille. Den personen är alltid närvarande i våra liv fortfarande. Ja. Vilket avtryck han gjorde. Vi gick i samma klass som honom för alltså 6 år sedan i 2 år. Och han är fortfarande med oss varje dag. Så fort vi ses alla tre med Alfred så pratar vi om honom. Mm. Va? Men det var för att vilken härlig, han är, vilket intryck. Ja, jag saknar honom, för jag vill ha mer historier om honom. Mm. Men han var, vi ska inte snacka. Ja, men han högg sönder saker med machete. Han hade en machete, han var 33 eller något sånt. Mm. Och samlade på vapen och sa att han var en gudagåva. Och att han hade slutat åldras typ. Gudagåva. Ja, men han sa att när han var 26 och han, jag har slutat åldras nu. Va? Mm. Ja. 26 är den bästa åldern och jag slutade åldras nu. Jag
praktiserar diverse meditation och han sa att du klädde dig lite sjavigt. Han sa att jag klädde mig sjavigt. Fast det gör det också. Ja, det är faktiskt sant. Ja, men men det går inte så. Han hade inte ett enda klädesplagg som inte luktade svett. Nej. Han är ju en otrolig karaktär. Det känns som att det är helt sjukt att vi inte har gjort en karaktär som är exakt som Mr. Brindir. Han låter väldigt häftig. Ja, han var fan kanon alltså. Synd för alla som verkligen inte har hängt med honom. Ja, jag vill hänga med honom nu. Ja, men vi ska faktiskt börja avrunda nu. Vad tråkigt. Ja, det är tråkigt. Ja, men du och jag kan sitta kvar och planera resan. Ja. Fan vad kul ni ska och ha. Och bolla lite idéer, för du sa ju att du ville göra något exakt nytt. Ja, ja. jag vill ha något mer att göra. Ja, vad kul. Vad kul. Ja. Du letar nytt blod. Ja, nej men man måste samarbeta med förnya och utvecklas. Ja, det är verkligen. Ja, jag fattar. Fan vad kul att du kom hit. Verkligen Claes. Det var superkul att jag fick vara här. Det är kul att träffa Claes 2.0 på något sätt. Den nya uppdaterade versionen. Obehaglig. Jag har ju också slutat åldras. Och gillar vapen nu för tiden. Ja, vad fint. Vi ska sätta ihop dig med Brandus. Ja, gör det. Gör det. Nu sa jag hans namn också. Det var ju jättebra. Ja. Förlåt, Brandus. Ja. Claes Eriksson finns som Clarence då på Instagram ifall ni vill följa honom där. Annars serien på SVT Leifobille som kommer i sista november tror jag. Sista november. Ja, fan vad roligt. Vilken tid har ni? Vad har ni fått för slott? Jag tror det kan vara 22.00 kanske. 22.30. Nej, fan vad dåligt. 22.00 borde det vara. Ja, men vilken dag? Det vet jag inte. Fredagar. Fy fan, vilken jävla slott då. Efter Skavlan. Det är den bästa. Nej, jag vet inte. Jag sitter och hittar på. Jag tror det är fredagar. Och för dig spelar det faktiskt ingen roll. Nej, för jag är fast. Och jag utvecklas. Så det är ju... Nej. Jag gruvar mig för den dagen minst. Och då är din finlandssvenska vid sidan av. Ja, den också. Ja, det kommer bli mycket där i Manchester. Och till Manchester och träffa Victor. Ja, spela lite fotboll kanske. Underbart. Ja. Ja. Tack Claes för att du kom hit. Ja, men tack. Superfint. Snyggt jobbat. Fint att se dig. Hej då! Gå, skynda. Spring ut! Spring ut!